Jag ska ange funktionens nollställen här. Och Nollställen det är när funktionens värde är noll. Så jag tar och skriver 5x parentes x minus 4 är lika med noll. Och Sen så undersöker jag när det är det här noll. Och vid en multiplikation Så blir det noll när en eller flera faktorer är noll. Så det här blir noll då. Jag skriver svar. När x är Lika med noll. Det här är noll så blir allt noll. Eller när parentesen är noll. Och det är ju det när x är lika med fyra. Sådär.